Nu ska vi lyssna på någonting som precis alla pratar om, alla har någon åsikt om. Men jag tror faktiskt inte att så många har hört om, inte riktigt lika många som har åsikter om dem i alla fall. Alla i alla fall så nyfikna, finns de överhuvudtaget? Jo, de finns, de är här ikväll och de heter Whale!